och välkommen till TV Trosgnistan. 30 minuter med Trosgnistan. Jag som är programledare här idag, jag heter Göran Duveskog. Jag har ganska nyligen varit på en missionsresa till Indien. Och jag var tillsammans där med familjen Prakasam i Coimbatore. Jag fick ett samtal med David Prakasam och han får dela ifrån sitt hjärta här. Jag säger välkommen till David till vårt program. Varsågod och lyssna. Welcome to our program, David. It's a joy to be with you, Göran. Vi har nu besökt Coimbatore. Vi har varit med här på en konferens och vi ser ju hur arbetet växer. David, you have been in the ministry how many years? I've been in the ministry now for 47 years. 47 years. And you took over after your father started. Even you were together with him when you started. I was together working with him from 1975 till 1991. In 1991, my father handed over the church ministry to me and said, you take over. Which year? 1991. 91, yeah. Because 79 I came here Yeah. and we started to cooperate and your father said, take my son as your contact person. That's right. Det var otroligt alltså. 1979 så sa hans pappa, ta David som Trosgnistans kontaktman i Indien. Och det har varit ett oerhört lyckat samarbete. David, can you tell us a little about the work here in India right now, and I will try to translate. We are so happy for our blessed cooperation with the Trosgnistan mission for the last 41 years. Vi är så glada över samarbetet med Trosgnistan för de sista 41 åren. And we have seen a tremendous growth in our churches, in our local church, in our branch churches. Och vi har sett en enorm tillväxt i våra olika församlingar och utposter runt om. When I took over the church from my father in 1975, we were just about 150 people. Han hjälpte sin pappa med uppstarten och då 1975-76 var det då cirka 150 medlemmar i församlingen här i Coimbatore. Now over the years the church has grown to be 7,000 members. We have 7 different services. Every week we see many new people coming and want to join the church. Nu har arbetet växt och vi har en stor kyrka och vi har 7000 medlemmar. Vi har många gudstjänster varje söndag på lite olika språk och vi ser hur arbetet växer. As you say, it is harvest time in India. We are happy to see so many people who do not know Christ from different religions come. And last week we had 120 people take baptism. Förra veckan så var det 120 personer som vi fick döpa och vi är så glada över att se hur arbetet växer och hur vi kan nå ut till människor. Can you tell us a little, David, because you know India is now on the list where there is also opposition against the Christian and even persecution. How does it affect, for example, IPA's work and the church work here in India? Jag frågar honom, det är ju så att Indien är också på listan över de länder där det är motstånd och förföljelse mot de kristna. Hur påverkar det arbetet? According to the Open Doors Ministry, India is the number 10th persecuted country in the list. Indien är nummer 10 på listan av världens nationer där det är förföljelse emot de kristna. They have passed the anti-conversion law in many states of India. Och de har tagit den här lagen om anti-conversion, alltså omvändelse. Man accepterar inte omvändelse till den kristna tron. That means if you baptize anyone, you will go to prison for 6 months and you pay a fine of 50,000 rupees. Och det innebär att om du ändå som pastor döper människor så kan du alltså råka i fängelse i 6 månader och du får ett böter på 50,000. 50 000 rupes. And every day we hear of reports how Christians are beaten and the churches are destroyed and they are suffering very much because
of their faith. Varje vecka så hör vi talas om hur kristna förföljs. I would like to ask you, because India is a country of many states. Does it differ a little that in some states you have more freedom, you're more accepted, and in some it's more difficult? Say for Tamil Nadu, where we are living, we have a little bit more freedom, even though there are the anti-Christian elements strongly working. But because of the present government, they are supporting us as Christians, especially in the main cities. Still we have problems, but it is manageable. Jag säger Tamil Nadu för exempel, så det finns starka hinduiska grupper som gör det svårt för kristna. Men den regering som vi har, delstatsregeringen, de är ganska vänligt inställda mot de kristna. Och särskilt i städerna kan vi känna en stor frihet. But in Karnataka, Chhattisgarh, Jharkhand, Bihar, Orissa, there's a lot of persecution even in Delhi, Uttar Pradesh, everywhere. Lots and lots of Christians are beaten, taken to the police station without any case, and they are being tried without no reason at all, put in prison because just they worship Jesus. I många stater, som David nämnde här, så är det då betydligt svårare, och kristna blir slagna. Och det kanske rapporteras till polisen men inte görs någonting, så att man känner inte det skyddet. How is it possible for the church to handle this situation? I mean, I am a big friend of India. I have come here different times since 43 years ago, and I remember that we felt that India is a very tolerant country. How did it turn to be like this? Well, it's the political party who wants to take over India as a nation, want to declare India as a Hindu country. They want to change the laws and regulations, and maybe in the next election, if they win, they might declare India as a Hindu country, and that will be a lot of problem. But our people, Christians, in many states are strong in faith. They are not afraid of the persecution. They continue to preach the gospel, win souls, baptize people. Even where there is the anti-conversion law, they baptize. They do everything. They are not afraid. They are ready to face the consequences. Ja, David berättar ju här att om det skulle vara så att nästa val skulle innebära ännu större svårigheter, och att man kanske proklamerar in till och med som en hindunation för att riktigt marginalisera andra, så påverkar det ändå inte kristna kyrkan att i rädsla ta ett steg tillbaka. De är frimodiga, predikar, missionera och döper människor. Can you give us any example from pastors who are working in this environment and still are able to continue? Yeah, pastors in the city of Jharkhand and the Chhattisgarh, they came and reported to me how they were beaten, but still they have planted more churches in the midst of the persecution. So I want to tell you, IP has grown now to 2,300 churches in this time of persecution. Bara detta arbete, India Pentecostal Assembly, har växt till att omfatta mer än 2,300 församlingar trots detta. Och vi hörde här om en pastorer som jobbade i de här svåra områdena där arbetet ännu växer. I remember we met a pastor up in North India, Yeah. who was your leader in Punjab. Yeah. And in Punjab, what a breakthrough! So many churches. Jag kommer ihåg att vi träffade en pastor i Nordindien som jobbar i Punjab, som i den här kända delstaten med sikherna, där IP. How many churches was it? In Punjab, we have one pastor called Pastor Stephen Massey, and he started a church. Now there's a revival explosion. There's about 400 people coming. And 400 churches? No, 400 people attending the church. Yeah. Another pastor, Uspal Massey, who is pastoring the church, has planted 450 churches in Punjab. Helt otroligt. En pastor som nyligen har öppnat en kyrka, alltså har 400 som kommer. Och sen berättar han om en pastor som har grundat över 400 församlingar.
vara i den delstaten. Churches are going to grow. आपकी कलीसिया बढ़ने वाली है. Every church, every church. So the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के वरदान. Teaching of God. परमेश्वर का अभिषेक. Wisdom of God. वो परमेश्वर का अभिषेक. Understanding of God. मैं सवाल करना चाहता हूँ. I believe. मैं विश्वास करता हूँ. This conference. Okej, jag är ju här uppe nu i Delhi tillsammans med Göran Liv, David Prakasam och John Prakasam, och det är arrangerat här en konferens. Och jag är väldigt imponerad över hur arbetet har växt. Det är ju nu hundratals församlingar, kanske närmare 1000 församlingar bara här uppe i Nordindien. Vi har mött infödda pastorer som har grundat 50 församlingar, 70 församlingar. How many churches you think Prakasam is totally now in North India? Yeah, we have more than 1,000 churches in North India, IPA churches. Det är helt otroligt, för att de sa tidigare Nordindien är predikanternas kyrkogård. They said before it is the graveyard of missionaries. Och nu bara exploderar arbetet här, och vi möter nu 300 ledare här. Det är bara så fantastiskt att höra vad Gud gör här uppe i Nordindien. Okej, vi vill säga först ett jättetack till alla Trosgnistans vänner för att ni har varit med och sponsrat den här fantastiska konferensen. Där Gert-Ove och jag tillsammans med David Prakasam, John Prakasam och andra har fått undervisa och medverkat. Jag har aldrig varit med i Nordindien när så många ledare har samlats. Det är ett tecken på den expansion. De har berättat för oss att det har grundats cirka 1000 församlingar i Nordindien i det arbetet som vi är en del utav. Tack alla Trosgnistans vänner för allt ni har stöttat med mat och hjälp under coronatider, nödhjälpsinsatser, också varit med och köpt land och byggt kyrkor. Tack ska ni ha. Vill också säga tack för att ni hjälper oss att utrusta de infödda missionärerna. En del av de här pastorerna har döpt nyligen 400 nyfrälsta, 150, jobbar i mycket svårtillgängliga området. Tack för att du delar med dig och gör det här missionsarbetet möjligt i Indien. Gud välsigna dig. Amen. Mitt i alla de utmaningar och problem som den kristna kyrkan har här, så ser vi ju också hur Indien utvecklas. Vilket modernt land det blir, och motorvägarna och husbyggen och construction och hög teknologi. In the midst of all these things which problem which churches are facing, we can also see the development in the society. It's a modern country, high technology, and like that. Can you say something? Because I think many people some years ago identified India with the beggars on the street, and I think big slum areas, you might have it now. But can you give us a picture as a whole? India is a very fast developing country. The middle class are coming up, so they have developed good road system in India. Previously we did not have proper roads, but now from Kashmir to Kanyakumari, north to south, we have fantastic roads. Vi har ju en snabb utveckling i Indien på många områden. Så levnadsstandarden ökar och medelklassen ökar. Och inte minst när det kommer till vägbyggen som förbinder Indien från norr till söder och öster till väster. Indian people are good in their knowledge, so they are experts in IT world. So because of the IT world, a lot of young people's life standard has been lifted up. Now they are blessed and have money, houses, riches, cars and everything. Så när det gäller IT till exempel är Indien väldigt framåt, och unga människor är med och utvecklar den här IT-världen. Så där ökar standarden och man skaffar sig hus och ett bättre liv. What about the poor group in society? Do you still have it, and how big do you think is that group? The poor continues to be there. There are quite a major number of people. Say maybe about 20 to 30% will be still poor. Poor
always try to work hard and try to come up, but there's a lot of poor people. Maybe not so many beggars as used to be, but still we have beggars, people who are suffering, people who don't have proper food. When we speak about the population of India, what is the population today? Population is 1.3 billion. Ja, så han säger här att folkmängden är 1,3 biljoner. Biljon. Men cirka 30%, säger han, lever i djup fattigdom. Det gör ju trots allt nästan 400 miljoner. When you speak about this poverty, they are under the poverty line. You think they have food to eat, or? They are under the poverty line. They maybe just have one meal per day, and they might live on the roadside. They know they don't have proper houses. Or slum areas. Slum areas, and they don't have proper houses to live in anywhere under the shade or under the road where they have the bridges. They might stay there and just get some meal, whatever they get. What about the church? How does this population reflect in the church? You have the same figures in the church? Yeah, churches also, we have 3 different groups of people. We have the at most poor people who come to the church. They come to church for some handouts, some help. So we try to help them to come up in life. We give them microcredit loan, or help them with their jobs, or help them with different schemes. So the poor children support, so the children who are not able to go to education, the ladies who are left by their husbands, the children of those widows. So such people, we have compassion. The church takes care of them. Vi har cirka 30%, nämnde jag ju, som är i djup fattigdom. Och det finns också i kyrkan ungefär samma siffror. Vi har medelklass och vi har lite rikare. Men vi har också väldigt många som lever i den här fattigdomen. Som kanske lever på trottoaren eller bor i slumområde. Och det är kvinnor som blir övergivna av sina män, men med barn när de kommer till kyrkan. Och vi försöker hjälpa dem på olika sätt. Can you say something about the cooperation with Trosgnistan's mission? What kind of help is Trosgnistan giving to India? For the 41 years, we are very grateful to Trosgnistan for their very generous help in social field, church field, missions field, and many different areas. So through their help, especially during the Corona time, there were thousands and thousands of people who were suffering, who had no food. So through the generous help of Trosgnistan, we were able to feed thousands of people, both in North and South India. They were so happy, even the beggars on the roadside, many people, they received help. Apart from that, through Trosgnistan, pastors' children are helped, poor children are helped, and the social works like the children's homes and other widow center are being taken care of. Plus we have the help for the Bible colleges, plus the help for the pastors and the pastors' needs. Today it was such a joy to bless so many pastors through Trosgnistan with so much mission equipments, organ, piano, computer, projector, and so many things. So we are very thankful for the Trosgnistan for standing with us, for believing us and helping us in all our various mission fields in North India, South India. We are very thankful to you. Vi vill tacka er Trosgnistans vänner som har stått med oss i över 40 år. Ni har hjälpt oss med utbildning till fattiga barn, matutdelning, inte minst under coronatiden då vi genom er hjälp har kunnat bespisa tusentals utav människor. Vi har också fått hjälp utav er till bibelskola och kyrkbyggnader och utrusta infödda pastorer som idag till exempel med keyboard och högtalare och lite olika hjälpmedel och inte att glömma bibelskolan. Så vi säger ett stort tack till er. David, if you can give us a word from your heart at the end of this program also. Well, once again, I say a big thank you to my friend, the president of the Trosgnistan mission, for believing us and standing with us and supporting us in the ministry. Jag säger ett stort tack till Trosgnistan och till Trosgnistans ordförande för att ni har trott på oss
och stått med oss i detta arbete. We had a powerful conference both in North and South, and our pastors were greatly blessed and encouraged. Vi har haft starka pastorskonferenser både i Nordindien och i Sydindien. So this is the Christmas season. Nu är det ju julen som vi går in i. Christmas season is a joyful season. Och det är ju mycket glädje över julen. It's a time of celebration. Och det är firande. I believe Jesus Christ makes a difference in everyone's life. Och jag tror att Jesus kan göra skillnaden i varje människas liv. I say like this, Christmas makes a difference in our life. Jag säger som så, julen gör en skillnad i våra liv. Many people think Christmas is a religious celebration. En del tänker att det är bara en religiös högtid. Christmas is not religion. Men det är inte religion. It is Jesus coming into this world in search of us. Men det är Jesus som kommer in till denna världen som en av oss. Every man's life, every woman's life can be divided into two parts. Varje människas liv kan delas i två delar. Before Christ and after Christ. Innan Kristus och efter Kristus. Before Christ, man's heart is full of darkness, hopelessness, no joy, no peace, and they are searching for the joy. Innan Kristus så är det mörker och det är ingen glädje. Det är tiden innan Kristus. But after Christ comes into our life, he makes a beautiful change, brings us peace and joy and forgiveness of sins. Men när Jesus kom in, då blir det ny tideräkning. Då blir det glädje och då blir det The frid. Bible says, thanks be unto God for his unspeakable gift. Och Bibeln säger tack Gud för din outsägligt rika gåva. Christmas is the time of giving gifts to one another. Julen är också en tid när vi ger gåvor till varandra. But the greatest gift is God gave his only begotten son so that we can have life, peace and victory. Den största gåvan som någon gång har getts är när Gud gav sin egen son för att ge oss frid och glädje. One of the first message the angel brought to the man Zachariah in the time of the birth of Jesus. Det budskapet som ängeln gav till Sakarias i samband med Jesu kommande. It says, don't be afraid, Zachariah. Var inte rädd. God has heard your prayer. Gud har hört din bön. Your wife Elizabeth will give you a son and you are to name him John. Din fru Elisabet ska föda en son och du ska ge honom namnet Johannes. You will have great joy and gladness. Och du ska ha glädje och frid. I want to tell you today, Jag vill säga dig, our God is a prayer answering God. vår Gud är en bönhörande Gud. Zachariah and Elizabeth did not have children for many years. De hade ju inte fått barn på så många år. But during the Christmas time, Men under julen, they had a wonderful news from heaven. de fick detta underbara budskap. Heaven knocked at the door of Zachariah. Himlen knackade på Sakarias And dörr. God said to Zachariah, don't be afraid. Var inte rädd. Your prayer is answered. Dina böner är hörda. You are going to experience a great miracle. Du ska få uppleva ett stort mirakel. That's my message for you today. Det är mitt budskap till dig idag. Our God loves you. Gud älskar He dig. wants to do a miracle for you in the Christmas time. Han vill göra ett mirakel för dig under I don't jultiden. know what your prayer is. Jag vet inte vad din bön är. Maybe you are praying for a financial breakthrough. Kanske du ber om ett ekonomiskt Maybe under. you are praying for a family blessing. Eller familjevälsignelse. Maybe you are praying for other material social needs. Eller för andra behov i ditt liv. Whatever your prayer may be. Men vad än din bön är. I am happy to tell you our God is a prayer answering God. Men jag kan säga dig, vår Gud är en bönhörande Gud. And I want to tell you today that a miracle is on the way. Och jag vill säga dig nu att ett mirakel är redan på väg. The angel of God will knock at your door. Guds ängel knackar på din dörr. And you are going to receive the greatest miracle in your life during this season. Och du får det största miraklet i ditt liv. Just like Zachariah and Elizabeth who did not have a child for so many years, during the Christmas time, God touched them, blessed them, changed their situation and gave them a child. Men Gud gav dem detta bönesvar, förändrade deras situation
och de fick ett barn. So Christmas is a joyful time, a blessed time when God will change darkness into light and hopelessness into hope, and He will give you peace and victory. Han förändrar allt från mörker till ljus, från hopplöshet till hopp och ger dig frid och glädje. From all our Indian churches and pastors and leaders, we want to say to all our viewers in Trosgnistan mission, a wonderful, happy Christmas, and God bless you in this season and fill you with so many good things. Vi vill här från Indien och alla våra pastorer säga till er Trosgnistans vänner, vill vi önska en riktigt god jul. Och skulle programmet sändas under en annan årstid så vill vi bara önska dig Guds rika välsignelse fortsatt. During the Christmas time, with the help of Trosgnistan mission, we feed the lepers, we give out help to widows, we help many poor people, children. So it's a time of helping the poor and blessing the poor people. Och här i Indien gör vi ganska stora insatser, ofta med bidrag från Trosgnistan. Då vi hjälper änkor, vi hjälper de spetälska, vi hjälper föräldralösa barn för att ge dem något extra inför julen. Happy Christmas to everyone once again. Ja, glad och välsignad jul till er alla och för övrigt under hela året.